Här står vi med världens mest resurseffektiva torktumlare. Den är sprillans ny. Jag har inte sett den innan jag kom hit tidigare. Den heter Active Air Technology och Ecologics 7 kommer från Bosch. Den här drar hela 40% mindre energi än en A-klassad torktumlare. Hur är då det möjligt? Jo, det handlar om det vi kallar för Active Air, vilket är samma typ av teknik som vi har i Active Water. Att man helt enkelt återanvänder resurserna bättre och därigenom går resursförbrukningen ner. Men som ni vet så är det också väldigt, väldigt viktigt med användarvänligheten och hur den används. Och en annan unik funktion med den här är att fukten som samlas upp återanvänds i sin tur och rinner ner och renar kondensorn. Och det i sin tur innebär att du aldrig behöver tvätta denna maskin, det vill säga renaren tar bort den ludd som kommer. Och det betyder också att du håller samma låga energiförbrukning under produktens hela livslängd. Därav är vi väldigt stolta från Bosch att säga och titulera den här World Champion of Energy Saving inom torktumlare.